Konstnärerna ringer väldigt mycket till oss och frågar nu, för det fanns tydligare, tyckte man, lite enklare. Man visste, det fanns liksom en mall. Så här gör ni när ni handlar offentlig konst. Vi kunde ha en sån egen. Och nu är det lite mer differentierat. Och konstnärerna undrar ibland. Och även beställarna ringer till oss. Och vi tar inte av oss och hantera det här riktigt. Och vi behöver den här handboken då, som även den här utredningen föreslog. Och det skulle vi också vilja höra. Hur ställer ni er till det allihopa? Vi börjar med Gunilla. Ja, jag tycker den här diskussionen är väldigt tydlig när man lyssnar på inledningarna här och även på dig, att det behövs en sån handbok. Nu vet jag att det finns ju på en hel del, i en del kommuner där det faktiskt finns på deras hemsidor, att man tydligt vem man kan kontakta och sådär i den här frågan. Men det finns ju också kommuner där det inte finns. Och det är klart att då är en handbok. Det kan ju handla och det skulle ju kunna vara Statens konstråd som får det uppdraget att ta fram en sån handbok som ett exempel. Mm. Agneta, vad säger du? Ja, nej, men det är ju som Gunilla säger att en del kommuner och även regioner har ju den typen av stödverksamheter idag. Men jag tycker det låter som en väldigt bra idé att ta fram en handbok. Och kanske också då lämna med den här typen av lite nydanande exempel så att man inte tänker att det enda vi får lov att köpa in är en staty och en tavla. Utan att det faktiskt kan vara lite mer spännande saker. Och också det här med att blanda in konstnärerna tidigt. Jag menar, förr var det ju alltid vackra fönster eller vackra trappräcken liksom, som var konstnärligt utformade. Idag så lägger man på någonting på slutet. Cecilia, vad säger du? Ja, jag har inget annat att invända mot än att det är klart att finns behovet så behöver vi ju tillfredsställa det om vi ska kunna uppnå en större uppfyllelse av 1%-regeln eller ännu mer i samhället. Så att nej, ja, definitivt ja. Ja, absolut. Och man ska komma ihåg också att vi har ju väldigt skiftande kommuner i Sverige. Det finns ju de som är extremt små och har. Och där blir det ibland så att det krävs en väldigt engagerad person för att det ska funka. Precis. Och det måste man komma ihåg. Jag tycker att vi har lite grann för många små kommuner faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Sen instämmer jag i det att man måste ju också fånga upp det som Magdalena sa i inledningen, att allting är inte så som det såg ut en gång, utan nu har vi en ny modern konst som också måste få utrymme. Mm. Du ser precis det här som du säger, att det hänger så mycket på en person ibland. När den blir pensionerad så ser man också det. Ja. Vad säger du, Magdalena, skulle jag vilja koppla in här? Här pratar vi om den här handboken. Hur ser ni på? För ni får ju också den frågan från många. Jag vet att de ringer till oss och de ringer till er. Alltså jag tror att vi behöver helt enkelt sätta oss ner och diskutera med SKL, med er, med Riksutställningar, varför inte, med Kulturrådet och fundera kring vad är det som skapar störst effekt? Liksom, hur kan vi samla våra konstnärsnämnda naturligtvis? Hur kan vi samla liksom våra olika kunskaper, våra olika nätverk? Och jag skulle säga att det som jag nämnde med den här samverkans, alltså stadsutvecklings, när konstnärer kommer in där, det är ju, och det kopplar till det som Christer sa, att den stora vinsten där är att vi skapar samsyn mellan helt olika kulturpolitikområden, och det är en förlängning av aspektpolitiken definitivt, och jag tror att den är viktig för att den skapar en förståelse för värdet av kultur i helt andra områden. Så att på det sättet är det här inte, det är en viktig fråga om konstnärernas försörjning, den är jätteviktig, men det finns väldigt många aspekter i det här. Så att jag skulle säga att man skulle behöva ta tillräcklig tid och verkligen fundera på vad är mest effektivt, hur kan vi samverka med alla de olika kompetenser och nätverk vi har, och hur kan vi också se till att det här inte bara landar hos de som jobbar med offentlig konst utan kanske hos andra aktörer som fastighetsägarna. Vi ser i vissa av de här stadsutvecklingsprojekten att vi kan jobba just med miljonprogrammen där konstnärerna har en väldigt särskild blick för de värden som redan finns. Istället för att tänka att de är stigmatiserade, vi ska måla överallt, så ser ut som Hammarby Sjöstad, så lyfter de liksom de här olika färgsättningarna som finns i Husby, eller de fantastiska visioner som fanns i miljonprogrammet, lyckas de lyfta upp med små medel utan att höja hyror. Det finns liksom en kunskap som är värdefull, skulle jag säga. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi inte fortsätter att bara befinna oss i kulturområdet, utan att vi når ut i andra områden, och det är då det verkligen kan betyda någonting. Mm. Tack. Nu nämner vi miljonprogrammet och du har varit inne på det, Agneta. Men du ska få säga några ord till hur vi ska kunna få in konsten i den här miljonprogramsprocessen.
Ja, alltså, vi gjorde ju i höstas så la vi en hel partimotion. Jag ska säga det här med partimotioner, det kräver väldigt mycket jobb, så man lägger inte så där väldigt många sådana under en mandatperiod. Men vi la en hel partimotion om det här med miljonprogramsområden, för vi upplever att det finns en sån fantastisk kraft att jobba med om man bara vill, och få en upprustning ihop med människorna där ute som ofta känner sin själ i sin hem byggd och vill utveckla dem på ett bra sätt. Så att, och vi har ju också lagt en hel del pengar i de här områdena, så att jag tänker att det är, jag tycker det låter helt fantastiskt att få jobba ihop med konstnärer och utveckla med alla de organisationer, alla människor som finns där ute. Vilka bra områden det skulle bli, för att från början så hela den här visionen om luft och fina grönytor var ju helt fantastisk. Nu behöver man ju kanske lite mer korridorer till andra miljonprogramsområden. Man behöver liksom kommunikationen där omkring och samlingslokaler förstås, men just det här att kunna resa emellan så att inte allt ska in mot stan. Gunilla, jag tror vi har pratat om det redan i försäkringen. Det här programmet för arkitektur, design och form. Visst nämnde vi det? Så att vi var ganska överens om att konst också skulle in i den. Är vi det? Allihopa, då behöver vi inte ta den frågan om det. Utan vi går vidare helt enkelt. En stor del av arbetet med den konstnärliga gestaltningen av samhället ligger på kommun och landsting. Och idag är det bara var tredje kommun och landsting som följer procentregeln just som en regel. Då funderar vi på om man ska kunna tänka sig någon slags stimulanspaket till kommuner, regioner, kanske fastighetsägare, utbildningspaket, metoder, riktlinjer och även kanske medel. Och den här frågan skulle vi vilja höra lite från er allihopa. Och som både det här med att man gör det till en tvingande regel eller hur man på andra sätt kan stimulera. Så börja med Christer. Jag tror återigen inte att man ska ha tvingande regler för detta, men jag delar åsikten att det här är något som måste genomsyra hela samhället och alla kommuner egentligen. Och på något sätt är det ju att staten ska behöva säga till att man ska ha attraktiva miljöer eller spännande miljöer eller kreativa miljöer i en stad. Det är lite konstigt, det borde man komma underifrån på det sättet man förstår. Att staten ska säga till att man ska ge lön för mödan som någon gör, det är också lite konstigt, det borde vara ganska självklart. Jag tror egentligen att det vi måste göra var och en av oss att jobba ganska mycket inom våra partier. Se till exempel så att byggnadsnämnden inte bara sitter äldre herrar som gillar byggnader, utan det också finns andra människor med andra perspektiv. Det är ju, tyvärr är det ju så att man, och det är även och faktiskt också i riksdagen, att man blir väldigt fokuserad på det man sysslar med för tillfället. Det utskott man sitter i sysslar man med, den nämnden i en kommun man sysslar med är man helt fokuserad kring. Och det vi skulle behöva det är att få in de här liksom breda aspekterna i alla delar. Det behöver lite estet också i byggnadsnämnderna i varje kommun, tror jag. Vad säger Cecilia? Ja, just det här att samverka emellan tror jag mycket mer på än tvingande regler. Och åter till det här med aspektpolitiken då. När kulturutredningen kom så tog jag initiativ i mitt parti att ta kontakt med jordbruk- och miljöutskottet, med näringsutskottet, inte med civil- och arbetsmarknad, men socialutskottet och utbildningsutskottet. Mina kollegor där, och så sa jag det, men kan inte vi diskutera aspektpolitiken? Och så sa, men det är kultur, vad fasen? Ja, men en timme. Okej. Och varje av mina kollegor som var med på det här sa, men varför har vi inte gjort det här förut? Det är klart att vi har aspekt på det här. Så det liksom, vi måste ta oss ut, ge kulturen mer plats och också att det blir angelägenhet för fler. För då, som jag sa tidigare, då djupar det med den här insikten. Och när ni säger att ni diskuterar aspektpolitik, hur kan samtalet gå? Ja, det är till exempel när det gäller jordbruk- och miljöutskottet. Vad har ni för kulturfrågor? Ja, men vi har inga kulturfrågor. Jo, men kulturmiljön och kulturarvet i skog och mark och detta. Hur funderar ni på det? Jaha, ja, men det har vi. Och så fortsätter diskussionen så. Så att, ja, där är det ju väldigt viktigt. Och sen att vi från
statens sida är goda förebilder, om jag då hänger på det Christer sa, att vi faktiskt ser till att våra statliga verk och myndighet lever upp till det här. Precis som vi nu förnyade MU-avtalet eller utvecklade MU-avtalet. Så liksom det här är viktigt och det här måste vi leva upp till. Och hur gör vi det i en diskussion att vi hela tiden jobbar med de här frågorna? Det är jätteviktigt. Christer ville lägga en pyttekommentar på det. Ja. Tre konkreta exempel. Alltså det är få saker som har påverkat svensk arbetsmarknadspolitisk debatt så mycket som Gabriella Pichlers bok eller film Äta, sova, dö. Gunilla Karlsson och jag arrangerade ihop med Dramaten ett samtal om ungdomsarbetslöshet som var väldigt, väldigt effektivt tycker jag. Där man fick Arbetsförmedlingens dåvarande chef att vara ung och arbetslös och fundera på sin situation så att säga. Och jag skulle också vilja säga att Anna Odells film senaste film visade också, och då var det på initiativ av utbildningsutskottets ledamöter. Och det där, att, liksom att tänka så, hur kulturen och film och böcker kan påverka olika. Att det inte bara är kulturutskottet som arrangerar Pichler och Odell och sånt där. Och det tror jag är extremt viktigt för att man ska lyckas på lång sikt och på riktigt. Det är lite det vi tänker på när vi tycker också att man ska prata om kulturen i de här fina talen och inte lämna det till Sverigedemokraterna. Så, Gunilla, vad säger du om den här frågan? Stimulanspaket. Hur kan vi göra för att hjälpa regioner och kommuner som vill införa procentregeln eller på andra sätt? Ja, men när man lyfter stimulanspaket och tänker man alltid att här ska det med in mer resurser. Och det är klart att det där måste man ju ta med sig utifrån varje budgetdiskussion och se hur ska vi använda våra resurser och var gör de mest nytta och vad blir det bra. Jag menar, vi har ju stora satsningar, inte minst på byggandet och på miljonprogramsområdena. Och det är klart att där tycker jag att det också ska komma med. Hur gör vi de här förändringarna på ett så bra sätt som möjligt? Hur använder vi den kreativiteten som finns i områdena? Och jag tycker nog att utifrån mitt lokala perspektiv så tycker jag att man har en helt annan diskussion när man pratar stadsutveckling idag i Göteborg än vad man kanske gjorde tidigare. Nu pratar man också om hur får vi attraktiva miljöer runt omkring, inte bara byggnaderna utan också det som är runt omkring, och där man också har använt sig av lokalsamhällets olika organisationer och aktiva medborgare på olika sätt. Vilket man kan säkert göra mycket mer. I de här processerna kan ju konstnärerna komma in. Det är ju så varit i Sundbyberg till exempel. Ja. Så det här är otroligt viktigt att plocka in. Men så att man verkligen ser, och jag tror lite som Christer säger, att man verkligen ser till att det också kommer in i de diskussionerna när byggnadsnämnden eller när fullmäktigegruppen eller kommunstyrelsegruppen pratar och diskuterar hur går vi vidare här. Att också det perspektivet kommer in. Så jag tror nog att det händer ganska mycket. Men det är klart, det ser säkert olika ut på olika delar av landet. Men det är klart att om vi är tydliga med direktiv utifrån de statliga myndigheterna, hur vi tycker att de ska agera, så måste vi väl också fundera på hur vi ser till att det här också kommer ner på lokal nivå. Och säkert behövs det resurser också. Men det kanske är genom att man också är tydlig med att det här förutsätter vi att ni jobbar med. Men jag tror att man faktiskt blir mer och mer medveten lokalt om. För här är det ju lite sådär att man slåss ju nästan om hur kan vi få medborgare till våran kommun? Hur kan vi få medborgare att vilja flytta in till oss? Och då krävs det kreativa, spännande miljöer. Folk vill ha det här som är det lokala som är viktigt med jobb och bra skolor och alltihopa det här. Men man vill också ha en kreativ miljö. Och då är kulturen en jätteviktig del. Precis, man pratar om folk ska flytta in, men det som krävs är att man gör en bra miljö för de som bor där. Då kommer ju folk vilja flytta in. Ja, men det hänger ihop. Och de här konstnärerna i Haninge, de är ju just anställda för att jobba i de här processerna. Men det är ju ändå, det skulle ju kunna användas otroligt mycket mer, den här resursen, kompetensen som konstnärerna har. Det är olika på vilken nivå. En del kan ju komma in i slutskedet, men andra kan ju vara med. Så det finns ju faktiskt, som också beskrivs i rapporten från konstnärsnämnden, de här olika stadierna som konstnärerna kan komma in. Så utbildning behövs ju också. Men Agneta, vill du kommentera lite? Ja, nej, men den här rapporten från konstnärsnämnden är ju bra. Och precis som Gunilla så har ju vi lagt rätt mycket pengar för upprustning av miljonprogram. Och jag tror också att den här handboken framöver kan vara ett bra incitament att synliggöra. Men sen tänker jag, möjligtvis
så tänker jag att det kan behövas vissa komplement när det gäller resurser just till alla de här glesbygdskommunerna, alla de här avfolkningskommunerna där man faktiskt inte bygger någonting utan snarare river, men som också kan behöva ha någon form av konstnärlighet hos sig. Och där tror jag att man kan behöva hitta något sätt att uppmärksamma dem. Vi har ju sett genom åren olika såna här system där kommunerna har kunnat få ett tillskott om man gör den här satsningen. Och det har ju jag sett i Gävle där jag var verksam, att det lockar ju politikerna att faktiskt våga satsa det här, även den här resurstilldelningen, att man, eller ett samarbete med Statens konstråd har också handlat om att man får kompetens därifrån. Så jag har ju sett rent konkret i den kommunen hur viktigt det är att man får andra som kommer in och stimulerar. Så vad hade vi här? Vi hade ett svagt ja från Agneta, någon slags resurstilldelning. Ja, alltså, jag ska vara väldigt tydlig med att säga att vi har inte avsatt just så konkret på det sättet. Vi har avsatt ganska mycket medel för upprustning av miljonprogram. Vi har också gjort lite när det gäller glesbygdssatsningar, men vi har inte avsatt så tydligt när det gäller att upprätthålla liksom en konstnärlig status i glesbygden, så som jag säger. Men jag tycker att det är en bra idé att ändå få med det. Men det har det tydligt med i det här upprustningsprogrammet. Ja, där finns det med. Absolut, i miljonprogrammen finns det med. Däremot så har vi ju med pengar, mer pengar för MU-avtal och lite mer sådana pengar för konstinköp rent allmänt. Och så hade vi också lite positivt här från Gunilla om stimulans. Vi har den här utredningen som vi ska göra på bild- och formområdet, så du ville se över det innan du lovade resurser liksom. Nej, men det är väl samma. Jag tror att det är viktigt att se vad är det för extra medel vi lägger i budgeten till andra områden, och där har vi ju byggandet och inte minst upprustning av miljonprogrammen. Och det är klart att här måste, det är väl en roll för mig då att gå tillbaka också och se till att det handlar inte bara om energieffektivisering, utan det handlar också om att i de resurserna ska det också läggas in med konstnärlig gestaltning och annat. Och det är väl en sak som jag tar med mig härifrån och verkligen vara tydlig i det och se till att de, i de resurserna som vi lägger här, så ska vi också ha med den aspekten in i det. Och då blir det ju extra resurser. Ja, men det har det ju. Ja, men absolut. Ja. Så att jag tar med mig den. Ja. Vill ni andra säga något? Annars ska jag titta på det. Översynen nu av arkitekturpolitiken är ju oerhört central. Ja. Hur den slutsatsen av den blir. För det kan ju bli en boost och ett avstamp till hur vi jobbar vidare. Och jag är övertygad om att där kommer komma fram just där aspektpolitiken och hur vi djupar i detta. Sen igår hade ju alliansen har ju enats om 400 miljarder till inte bara infrastruktur utan också 100 000 nya bostäder. Där kan man ju bygga in redan i direktiven till det som är väldigt viktigt. Så att det är en sån där del som det här seminariet har visat. Att det kommer in i sådana precis. Det här seminariet, att det här är viktigt och att vi tänker på det och vi tar med oss det. Så att det är en viktig del tycker jag. Mm. 1% av den summan är ganska mycket, så ni kan ju bara förbereda. Ja, precis. Jag tänkte bolla ut lite här. Men, tänk om ni har någon fråga. Här kommer en fråga sen. Ja. Vi har några minuter kvar, så vi hinner med. Här har vi en publikfråga och en till längst bak. Kommentera kort kring det där. Att vi har ju sett i de projekt vi gör att om man kommer in strukturellt så behöver det inte kosta mer pengar. Det kan snarare vara tvärtom. Vi jobbar nu med Trafikverket, det är stora tunnlar under Göteborg som ska vara färdiga 23. Nu håller vi på att titta på hur gestaltningsprogrammet ser ut. Och kan vi skriva in att konstnären och arkitekten ska samarbeta i upphandlingsunderlagen, då har vi plötsligt en enorm budget, för konstnären kan vara med och utforma hela materialval och allting. Och det är samma sak vi jobbat med Kiruna, med parken mellan gruvan och staden, och där har ju en konstnärsgrupp gått in, använt rivningsmaterialet och gjort en ny skulpturlandskap där man då inte behöver bekosta bortfraktningen av materialet. Så att det är inte så att det alltid måste kosta mer pengar, men man måste vara oerhört noga med just hur de här strukturerna och direktiv, alltså vilken process jobbar man i, och man måste liksom rätt ingående titta på vad kan vi göra, kan vi byta plats på vissa saker i processerna, då kan vi frigöra väldigt mycket pengar som inte blir extra pengar.
Jag har lovat två publikfrågor. Kan jag bara få göra en jättekort grej? Ja. 10 sekunder. 10 sekunder, ja, det är ju nästan omöjligt för det är slut nu. Jag bara hakar på lite grann det här med handboken. Alltså jag vill, från vårt perspektiv så är det oerhört viktigt att SKL är med. Det är ju en arbetsgivarpart och som vi sa så är det regionalt och lokalt som den stora arbetsmarknaden är. Det handlar om, jag tror att man kan använda den här rätt mycket som ett underlag och göra koncentrat av den. För det handlar om saker som du nämnde, Christer, små kommuner. Det finns exempel på hur små kommuner samverkar med varandra. Vi nämner regioner som kan vara en central part och understödja kommuner. Och det beskrivs också förvaltningssamverkan. Så om man går på det lilla planet så är det ju inte bara de giganterna som ska samverka, utan att bara att kommuner kan förvaltningssamverka innebär en mängd saker. Det blir mer medel tillgängligt faktiskt genom det. Tack. Och nu har vi två publikfrågor. Här först. Ja, jag heter Eva Edvardsson, jag är ordförande i kulturnämnden i Uppsala kommun, Folkpartiet. Och jag kan säga det, på förslag från vår intendent för offentlig konst så har vi faktiskt ändå frikopplat. Det kan vara som ett förslag till den här handboken också. För vi tar nu och avsätter en summa som är minst 6 miljoner. Och det är rätt bra nu, för förra årets investeringar var 231 miljoner, så att det var plus där. Alltså, så inte mindre än 1%, men en bra summa som står till kulturnämndens förfogande för att, så att konsten inte bara hamnar där man bygger. På det sättet har vi gjort en väldigt fin upprustning av årrummet i Uppsala kommun med många konstnärliga gestaltningar. Och det tror jag är faktiskt någonting. Och om man tar det som en viss summa av investeringar överhuvudtaget, för även om man inte bygger så mycket i många kommuner, så några investeringar gör man. Så då har man ett riktmärke och så ger det till kulturnämnden. Det är också som ett tips. Okej, vi har lovat en fråga till längst bak, sen hinner vi tyvärr inga fler. Jag tänkte bara höra med Stefan sa att det var 67% av kommunerna som följde en tredje. Du pratar om en tredjedel. Vad grundar du dina? Ja, var det siffrorna? Du kanske kan hjälpa mig. Vi sa egentligen på det här sättet att 67% av kommunerna ger återkommande uppdrag till bild- och formkonstnärer. Det ingår i deras verksamhet. Vi problematiserar inte just kring 1% i den siffran. Men kan det vara en tredjedel? Ja. Jag tror att jag... I rapporten så står det ju, Stefan, att det är en tredjedel av i genomsnitt, om man tittar på kommuner och regioner, som tillämpar 1% som regel. Ja, så. Jag kanske uttryckte mig slarvigt. Ja. Jag vet att Gunnar Stens som gjorde det på undersökningen, ja. Då kommer vi fram till att ungefär en tredjedel, om man gick in på hemsidorna, på sig följa 1%. Ja, okej. Sen har man skrapat på ytterligare upp så var det... Nej, men där håller jag med. Jag tror egentligen både när det gäller procentregeln och MU-avtalet. Många säger sig följa men kanske inte följer. När man pratar med Alenius och fyller i den listan så vill man så att säga berömma sig själv. Va? Så att jag och min erfarenhet har fått ett nätverk i Stockholms län. Där jobbar med procentregeln. Okej, okay, ja. Det rör sig om 5-6 kommuner av 25. Ja, okej. Okay, ja. Så det är förskönande siffror. Ja. Nej, men vi är övertygade, jag tror det också. Och även när vi pratar MU-avtal så får vi lite förskönande siffror, tror jag. Har du en superkort fråga så tar vi den också. Ja. Här på Gotland har man skött den här processen ganska bra. Och då vi ser exemplet lasarettet så gick alltså 1% till kosten där. Och ni kan gärna få besöka lasarettet för det har väldigt mycket... bra samarbete redan också strukturellt från början, därför blev det inte mycket dyrare och det finns konst överallt. Okej, okay. Det var ett till gott exempel, tack så mycket. Och då vill jag tacka er för att ni deltog här och tycker det var ett väldigt spännande samtal. Jag är övertygad att vi måste samarbeta över många gränser, vi som tror på det här. Och ni ska få vår tidning Konstnären och ni ska också få prenumeration året ut så ni kan följa våra frågor. Tack så mycket. Thank you.